Jaha, välkomna hit. Trevligt att se er som är här. Jonny heter jag således. En hel del av er känner jag sedan tidigare. Och då har jag fått förmånen att få prata lite grann under den titeln som jag har blivit föreslagen. Kan man vaccinera bort diabetes? Och det kommer jag att tala om, men inte enbart om det. Så jag startar och säger lite grann om typ 2-diabetes. Därför att när folk som jag pratar med frågar om diabetes även hos barn och ökningen av diabetes, då tror de fortfarande ofta att det är frågan om typ 2-diabetes som ökar. Och det kan man tänka sig för all del, så jag ska säga något lite om det. Sen tänkte jag säga lite allmänt för den händelse det är några här som inte är så väl bevandrade i vad diabetes hos barn betyder, så ska jag säga lite grann om det. Jag ska komma in på detta med varför typ 1-diabetes ökar. Rent allmänt. Det här riktar sig ju till hela regionen för övrigt, så det kan ju tänkas vara andra personer som inte är lika insatta i detta som vad ni är. Och där tänkte jag säga lite grann om de spekulationer som finns och i vilken utsträckning det i så fall betyder att man skulle kunna vaccinera där eller förebygga på något sätt. Sen kommer jag in på detta med att lindra sjukdomen, därför att vaccinera bort diabetes. Det vore ju flott. Man kan ju också tänka sig att man lyckas åstadkomma en mildring av sjukdomen på något sätt, så att man räddar en del av funktionen. Och då tänkte jag säga något om detta, vad det betyder. Och gradvis kommer jag över till det som en del sannolikt förväntar sig att jag skulle säga något om, nämligen det vi har hållit på med som vi kallar GAD-vaccination, och som vi studerar med intresse.